till Pass It On med Anna Elverstone. Mm. Att undvika ett möte, att missa någonting också. Ja. Vad säger du om detta? Nu får Eira och du prata vidare. Jättebra. Ses jag hälsa. Hej. Anna. Trevligt. Så. Förra vintern så startade jag en Facebookgrupp som heter Pass It On Göteborg för vidare. Och våran målgrupp är framförallt hemlösa och utsatta människor i samhället. Okej, okay, ja, jag läste lite om dig och jag hörde att du hade prövat att leva som hemlösa för en kväll. Mm, du får jättegärna. En natt. Ja, berätta gärna. Jag ville sätta mig in i hur det kändes att vara hemlös. Mm. Och spenderade alltså en dag och en natt med en hemlös man som heter José. Mm. Och det var alltså, man fick en väldig inblick i en värld som jag inte kommer nära annars. Det var så, var det, alltså, kunde du känna att efter den här upplevelsen att du kanske såg hemlösa på ett annat sätt? Absolut. Jag, under det här gångna året så har jag träffat så många underbara människor. Och jag har, jag blir så himla lycklig när folk skriver och säger att jag har börjat prata med folk. Jag har börjat titta folk i ögonen. Jag har börjat att ge den där klappen på axeln. Och att det gör väldigt mycket skillnad. Ja. Okej, så om jag förstår så här, det ni i organisationen jobbar med då är att ge då folk kanske den här inblicken som du själv fick den kvällen. Och hur tycker du att det gör? Hur mottas det här av folk, tycker du? Att vågar folk verkligen se det eller blundar de kanske? Jag tror att de allra flesta vill väldigt gärna vara med och skapa en förändring. Mm. Men det är svårt att veta var man ska börja. Mm. Och man har ett väldigt hektiskt liv. Allting är väldigt, allting går väldigt snabbt i dagens samhälle. Mm. Dagarna, veckorna flyger förbi och man har fullt upp med familj och jobb och träning och allt som ska vara schemalagt. Mm. Och därför så struntar man i det för att man blir för överväldigande, för mycket. Det blir för mycket. Mm. Och då tycker vi, eller försöker att förmedla, att bryta ner det där till små detaljer av goda gärningar eller föra vidare det man har möjlighet att föra vidare. Okej, okay. Skulle du kunna ge något exempel på de där små grejerna man kan börja med? Ja. Så det inte blir så överväldigande. Man kan till exempel börja med att, detta tipset brukar jag alltid köra med, och gå in på McDonald's och köpa en kopp kaffe och en cheeseburgare till en Faktumförsäljare. Alltså när man köper tidningen eller om man redan har köpt den, så kan man säga att jag ska in och ta en kopp kaffe, vill du ha en kopp kaffe? Mm. Eller du, jag såg att skorna där är lite, du, jag har bara skitschyssta kängor hemma, du kan ta dem för jag använder inte dem ändå. Mm. Och att man ser att man lyfter huvudet och fokuserar bort ifrån sig själv, för då sker mirakel i vardagen. Okej, för du säger att det gärna sker mirakel, för att det här är väldigt lätta små saker som alla skulle göra liksom. Jag kan gå in till McDonald's och liksom köpa en cheeseburgare. Men gör det verkligen så stor skillnad? Jag tror att det gör det, därför att när du gör en annan människa gott så föder det, alltså för det första så är det ju rent vetenskapligt att kroppen frigör ett ämne som gör att du mår bra. Mm. Och det ämnet frigörs även i mottagaren av din goda handling eller gåva. Mm. Och jag är övertygad om att den känslan som du föder i någon annan, den kommer han eller hon att ha med sig i sitt möte med den personen han möter nästa gång. Okay, så man och på så sätt tror jag att det sprider sig. Okay. Och ju fler som börjar att tänka på att alla bäckar små blir en å. Mm. Okay, så tar man någon kanske. Ja. Men du pratar om José som du hade träffat, eller? Vad är han idag? Han är
fortfarande hemlös. Mm. Men han är en mycket stolt administratör, mm. förespråkare för att föra vidare. Mm. Han förmedlar tjänster och saker till folk på gatan. Och han har fått en identitet med detta. Så att han... Han är en stolt hemlös istället för en som ingen ser. Utan han har fått ganska mycket uppmärksamhet. Vad trevligt. Mm. Och så det som börjar med det där lilla, kanske att du bara pratar om och lärde känna honom, har spridit till sånt mycket mer. Ja, han känner nästan att det var hans livskall att arbeta med att göra andra människor gott. Ja. För det stärker honom. Mm. Okej. Okay. Skulle du säga att det är ditt livskall? Ja, för att det är ingenting man behöver kliva ur sin... Man behöver inte kliva ur sitt vardagliga rutin på något sätt. Mm. Man behöver inte förändra någonting. Man måste inte vara rik, man måste inte vara fattig. Alla har någonting inom sig eller utanför som man har möjlighet att föra vidare till någon individ som behöver just det. Och även om det inte är en stor grej, det kan vara en stor grej också. Det är inte liksom det som är poängen. Mm. Utan detta kan man, det är ett sätt, det är en livsstil att leva Pasidon. För då när man vaknar på morgonen och sätter sig i bilen till jobbet eller man träffar någon i receptionen eller på spårvagnen eller vad det nu är. Mm. Så om man har det tänket att vem är den här människan? Mm. Vad bär den här människan på för historia? Mm. Då dels för sig själv så fokuserar man bort ifrån att man ofta är väldigt alltså narcissistisk och ska bara... Oh. Jag. Ja. Mm. Okej, okay, men det här tänket du pratar om, skulle du säga att du upptäckte det efter den här natten eller har det någonting som du alltid haft med dig? Det vet jag faktiskt inte. Det var väl i alla fall så att jag tydliggjorde det mer för mig själv efter den här natten eller sen jag startade den här gruppen i alla fall. Mm. Sen har jag ju alltid tyckt om möten med människor. Men nu har det blivit... mer... Ja, absolut. Jag förstår. Men tror du att det finns potential hos andra människor att egentligen vilja ge någonting? Att man kan ändå väcka det på något sätt? Ja, jag tror att man kan väcka det genom inspirerande ord, inspirerande handlingar. Mm. Alltså föregå med gott exempel och visa vägen. Och det vill vi på Pasidon som jobbar med verkligen uppmuntra och sprida att alla kan. Så det är det liksom er syfte att se till så alla känner dig? Ja, och verkligen lyfta fram människor. Även om det är en smutsig, trasig missbrukare så kan man lyfta fram honom eller henne som en individ och även få den här personen att känna du, det där ska du vara stolt över att du kan eller fasen vad bra att du kunde göra så eller alltså, sprida den lilla glädjen som man har. Ja, sprida den lilla glädjen. Okej, men det här låter ju alltid jättebra, men har ni någonsin mött någon kritik eller har ni haft några dåliga erfarenheter med det ni jobbat med? Nej, jag har inte haft några dåliga erfarenheter. Ibland så säger folk så här till mig att ja, men jag gick och köpte det och det till en som var hemlös och han ville inte ha det. Hur kul är det att hjälpa då? Hur känner du då? Nej, men alltså, det är ju alla är ju individer. Mm. Alltså, även en hemlös har ju sin integritet och alla är ju inte... Alltså, så det kanske mottagliga, men det handlar ju inte så mycket om i vilken situation i livet man är. Kanske mer handlar om hur man är som människa. Mm. Att nej, jag vill inte ha det. Mm. Och det är helt okej. Okay. Mm. Jag har fått nej massor med gånger. Men det är att man försöker som räknas. Ja. Men det är att man kanske inte ska ge för sin egen skull, utan för den som tar emot det. Ja, det är alltså, vi har en man som kommer från Ungern och han sover på en kyrkogård. Vi frågade honom, jag och José, om det var någonting vi kunde göra för honom, om han behövde något. Han sa nej, jag har allting jag behöver. Jag har en varm sovsäck och
Men så kom han på när han hade tänkt lite. Jag skulle vilja ha någonting så jag kan lyssna på ungersk folkmusik. Okay. Och då la vi ut en efterlysning på våran sida. Mm. Och efter en timme så var det en kvinna som sa att min dotter vill skänka sin MP3-spelare. Och vi har laddat den med massa ungersk folkmusik. Men gud vad trevligt. Ja, och så åkte vi till ett café för hemlösa där han brukade vistas. Mm. Och så lämnade vi över den här och så tog vi lite foton och så la vi ut och visade att så här glad gjorde din gåva någon. Och detta är ju ingenting som är livsnödvändigt för honom att överleva. Nej. Men det, jag kan tänka mig vad mycket glädje det skänkte. Mm. Och även för den här dottern då som var 15-16 år och känna att hon kunde ge någonting för någon annan. Ja. Ni satsar väldigt mycket på, kanske inte titta kritiskt vad gör de här drastiska grejerna. Utan att bara göra folk lyckliga liksom. Ja, det måste inte vara drastiska grejer. Därför att vi, som Lisbeth sa att det har blivit väldigt mycket ett jag-samhälle. Mm. Och jag tror att alltså Sverige är ju på listan över de länder som människor mår bäst i att leva. Mm. Men ett samhälle kan inte säga att vi är välmående, för ett samhälle är inte starkare än den svagaste länken. Mm. Och den svagaste länken, det är sådana som är utsatta, barn, hemlösa, som inte har, som har fallit igenom skyddsnätet. Okej, så genom att stärka de svagaste delarna av samhället så stärker vi alla så oss själva? Så stärker vi hela samhället. Ja. Och vi får även en känsla av att vi kan påverka. Mm. För det är inte bara politikerna som säger att men vi har röstat fram det så de ska fixa det. Mm. Vi är samhället allihop. Alla individer är samhället. Och det räknas det man bidrar med. Mm. Även om det inte är mycket. Mm. Absolut. Men det här låter jättesatt. Så om man nu vill vara med och bidra, hur gör man då? Hur hjälper vi till? Det beror på hur mycket tid och kraft man vill lägga. Absolut. Men om de samtalen jag får att jag vill göra någonting men jag vet inte vad. Mm. Då brukar jag säga till exempel varje lördag i Brunnsparken klockan 7 så är det en organisation som heter Franciscushjälpen som har soppkök. Jag har rekommenderat att om du vill baka några muffins eller något så kan du gå ner dit och lämna över dem. Okay. Eller så kan du besöka Café Trappa ner en kväll och ta med dig lite varma jackor eller någonting. Du kan bara öva i att hemifrån på väg till jobb eller på väg till annan plats att se andra människor, kanske inte sitta och stirra på som du säger att liksom, tror hon är tokig, men att man verkligen är medveten om att öppna upp ögonen och se det. Öppna upp ögonen för vilka man har omkring sig och inse att hur olika vi än är så är vi ändå väldigt väldigt lika i önskningar om ett bra liv. Absolut, och gåvor är väl alltid relativt. Liksom, det lilla kan vara jättestort för absolut, någon annan. Absolut. Så all den här informationen, finns den då på er Facebook-sida? Och kan man gilla den? Eller? Ja, man kan gilla den. Ja, jättebra, ska jag absolut göra. I januari så blir vi ideell förening. Mm. Och då hoppas vi kunna lite mer alltså få ett ihop ett förråd med kläder och kunna göra mer. Mm. För att som det är nu så blir det ur egen ficka och vi liksom kämpar på med de medlen vi har själva. Absolut. Men än så länge så kan man gå in och gilla sidan och där kommer upp både information om vad som händer i Göteborg på den här sidan. Alltså olika event eller om det är faktum att gjort någon speciellt spännande intervju och även inspirerande texter som får en, hoppas jag, tänka efter lite grann, att det ska ge en tankeställare. Okej, så då säger vi, jag är en vanlig människa, jag vill hjälpa till. Då går jag till Pass It On liksom. Gillar jag en sida, kanske ringer er någonting. Ja, eller mejlar PM och så säger du att jag har hittat hit till denna sidan och jag vill göra någonting. Och hur ska jag göra? Och vad ska jag göra? Och då får man all hjälp man behöver där. Så kan vi göra alla lyckliga. Tack så jättemycket. Jag vill bara
Absolut. Det var nämligen så här att när jag skulle hit idag så satt jag hemma hos en väninna som också är en väldigt hängiven passidonnare. Ja. Och jag satt och bläddrade i en bok och slog upp en sida och hittade denna texten. Mm. Och jag måste bara få avsluta med den. Ja, absolut. Mm. Nu ska jag bara ta lite vatten också. Vänlighet är en av de gåvor som vi utan svårighet kan skänka andra. Om vi skänker bort vänliga ord och handlingar så kommer vi att upptäcka att vänligheten är som ett brinnande vaxljus som man kan tända många andras ljus med utan att dess eget sken mattas. Vänlighet är en tillgång som ger oanad utdelning om vi satsar på den, på att göra andra lyckliga. Vänlighet är själva grunden för kärleken. Vänlighet kan dämpa den värsta vrede och glädja det hårdaste hjärtat. Ingen vänlig handling är för liten för att vinna andras tillgivenhet eftersom den betyder kärlek, generositet, osjälviskhet och omtanke. Tack så jättemycket, fina avslutning. Tack.